Nu är det dags. Tiden är mogen. Det är börslunch och det är tisdag enligt mina anteckningar. Varmt välkomna. En stor affär i Atlas Copco och en allt svajigare svensk krona hör till dagens rubriker. Eller hur? Ja. Och vi har också en liten svajande krona. Sa du det? Ja, det sa jag. Ja, du sa det. Då ska du säga att vi har starka gäster. Det har vi. Vi har starka gäster i form av Georg Norberg och Lars Söderfjell. Välkomna. Tackar. Vi kan väl börja med en rapport som vi fick idag från SSM Holding. En bostadsutvecklare som har det tufft som de flesta andra bostadsutvecklarna. Kan vi säga något kort om det eller vill vi prata bostadsmarknaden i allmänhet? Du är pessimistisk. Ja, alltså jag är pessimistisk sett till nyproduktionen som är en stor kökemöding som ska traskas igenom systemet här. Och SSM är en av de mer ivriga deltagarna i den här marknaden. Jag lyssnade på vd:n i morse och han sa att han var lite glad för han hade sålt lite fler lägenheter under andra kvartalet. Vad han dock inte berättade någonting om eller fick fråga om det var hur många lägenheter som de tilltänkta köparna vill lämna tillbaka nu. Han är inblandad i rätt många tvister. I sumpan där så är det mest bara ett hål. Det har inte blivit någon kåk där. Så att han är nog en av de 3-4 som är noterade som kommer att få det så stora problem. Säg, ja, det kommer nog att dyka upp här i oktober-november. Man pratar ju mycket om förtroende i rapporten, att marknaden måste få tillbaka förtroendet och våga gå in i avtal. Det känns inte som att de här tvisterna är något särskilt positivt för hans förtroendebild. Nej. Det finns ju ett domslut där det var 6 veckor som ansågs vara en försening. Det tror jag är fel. Men säg att det blir ett halvår och han ligger ju ofta på längre tider, så det här kommer nog vara en fortsättning. Lars, ligger du vaken och oroar dig över bostadsmarknaden? Nej, vi äger ju inte de där. Jag tror att för samhällsekonomin i stort så är inte nyproduktionen hela världen. I alla fall inte så länge det byggs så mycket i övrigt på infrastruktur och samhällsbyggande och kommersiella fastigheter. Men det är klart att det kommer att vara en broms rent allmänt sett för BNP under 2019-2020. Från broms till raket. Eller det har det inte varit. Atlas Copco har ju knappast varit någon raket. Men de har presenterat en nyhet idag. Kan du bara kort berätta om förvärvet? Ja, man köper alltså en del av från Brooks Automation, ett amerikanskt noterat bolag som kompletterar deras verksamhet på vakuumpumpsidan, kryogena applikationer. Och man betalar ganska mycket för det här. Man betalar lite drygt 6 miljarder. Man får en försäljning på 1,8 och de säger ingenting om lönsamheten. Men ska jag gissa och försöka jämföra då med Atlas verksamhet i övrigt på vakuumteknik så skulle jag säga att det är nog ganska bra marginaler i det här. I alla fall, jag tycker i grunden det är ett bra förvärv. Atlas har ju en jättestark balansräkning och i princip allt vad de köper som tjänar pengar gör ju att vinsten per aktie förbättras. Så bara det är liksom en sak. Men sen är det också, tror jag, strategiskt riktigt att fortsätta utveckla sig inom det här området där man började med förvärven av Edwards och Leybold och sen har byggt på så en ganska stor verksamhet nu. Ungefär 20-25% av Atlas totala affär. Och vakuumtekniken just mot halvledarindustrin står för ungefär 10%. Men det har fått ett väldigt stort genomslag i kurssättningen, i prissättningen av Atlas, vilket jag tog med en graf som visar här också. Det ser ut så här. Atlas har ju följt Philadelphia CMI-index, alltså det indexet över de noterade amerikanska halvledarbolagen, väldigt väl sen man började ge sig in i den här sektorn 2014-2015. Egentligen det enda undantaget var den här lilla blippen i början på 2015 när alla verkstadsbolag gick upp på att ECB började köpa obligationer. Men så ser ni på slutet här, efter att man spann av Epiroc så har ju Atlas-kursen utvecklats väldigt svagt. Man har... Om man inte ser det så är Atlas alltså... Den vita kurvan och halvledarindexen i den gröna kurvan. Och även i absoluta tal så har den kommit ner. Och jag tror det är två saker som ligger bakom där, eller framförallt. Dels är det en allmän oro för industrikonjunkturen, det har vi sett i flera andra bolag. Den andra biten är just det att Atlas i samband med sin Q2-rapport då flaggat för att man ser, beroende lite grann på hur kunderna tajmar sina ordrar, en svaghet i halvledarindustrin. Men uppenbarligen, som man ser på den här grafen, så har ju inte halvledarbolagen påverkats på samma sätt av oron. Jag tycker att Atlas nu liksom är lite grann, det är en tillfällig prisnedsättning. Så lite så här, en sommarrea på Atlas. Hela vakuumgrejen är väl att man kan göra chip i vakuum som inte skadar chippen. Det är väl det heta i caset. Yes. Och Atlas är stora, så det är ju enormt stora investeringsplaner. Samsung la ju en investeringsbudget på, jag vet inte hur många miljarder dollar var, men det var ett tresiffrigt antal i alla fall. Kina investerar över de kommande 5 åren ungefär 100 miljarder dollar också i det här. Och bara räkna ut att om Atlas håller sina marknadsandelar, det är i princip
två eller tre spelare på det här området som kan vara med och konkurrera, så kan de mycket väl dubbla Vacuum på fem års sikt. Vad tycker du, Jörg? Ja, nej, jag kan bara komplettera med att Atlas har ju gått väldigt dåligt efter avknoppningen, medan Epiroc däremot har farit iväg ordentligt. Och det är väl kanske lite förvånande med tanke på att Atlas har ju mycket mer. Och att metallpriserna har fallit. Ja. Men det är en stabilare verksamhet. Många gäster sitter här och säger dumpa morsan och köp av det avknoppade bolaget. Ja. Så att säga. Kanske många investerare som har lyssnat på. Uppenbarligen så är det precis det som har hänt. Jo, men det är klart. I något läge måste man också undra hur mycket de här kan gå isär. Och det som oroar mig lite grann, och jag kommer in på det också på min nästa bild, som jag tar med på Sandvik. Vi tittar på Sandvik här. Metallpriserna har ju fallit ganska rejält här på slutet. Och tittar man just på Sandvik så är det egentligen samma sak. De följer metallprisindex ganska slaviskt. Det som man undrar, är det någon som noterar att de faktiskt har skärande verktyg som tjänar rätt bra med pengar här? Men det är klart, Sandviks Mining and Rock Technology är viktigt och man ser liksom att deras kunder indirekt är beroende där. Men här tycker jag det finns nedsida i Sandvik om inte metallpriserna börjar återhämta sig snart. Eller Björn Rosengren trollar fram några nya kul aktiviteter på inom SMS då, liksom ur rockar, men kanske något förvärv ytterligare. Så. Förlåt att jag stressar på, men vi stannar i verkstaden en liten stund till. ABB är ju på tapeten ständigt, detta power grid som ska säljas. Du gillar ABB? Ja, jag gillar det mycket. Det är ju dels det kanske då sencykliska karaktären eftersom de har laggat ordentligt nu. Och sen så får man väl också kanske konstatera att det går lite bättre för dem. Det finns ju mycket intressant som händer inom robotics. Jag tyckte andra kvartalsrapporten var bra. Liksom man hängde upp sig på att det inte var några mycket stora order. Men där kommer ju alltid lite grann med olika termer. Men basorderna var ju bra. Sen kanske den här då snackisen att de ska knoppa av då är lite överdrivet hastig kanske. Jag tror inte att de i Schweiz är så intresserade av det. De tycker nog att det här hänger ihop. Det finns synergier. Och Campus Engela har lärt oss att det tar 3 till 5 år att knoppa av det här. Så det är inte som när Autoliv på under ett år från idé till verkställighet lyckas knoppa av sin VNR. Utan det här kommer att ta väldigt lång tid. Är det en trigger för ABB? Nej. Vad finns annars för triggers i ABB? Ja, det finns ju elektrifiering är ju en förstås, robotics en annan. De är ju, ligger ju framkant där. Och vad man inte ska glömma är ju att de har hållit på med det här länge. Så att hela den installerade basen av robotar har ju i princip ABB på något sätt varit inblandad i över hela världen. Och vad händer nu med 2.0 när robotarna ska implementeras med lite av det som vi har så mycket av AI? Då kan man ju tänka sig att de kan få lite mer order. Vi äger ABB också, precis de skälen. Liksom, långsiktiga automatisering, robotisering, effektivisering. Där är ABB en av de ledande spelen. Sen tycker vi att det är en ganska okej värdering. P-talet ligger på 15 ungefär där kring. Och det är klart att skulle man renodla ytterligare så kanske det finns lite till. Men jag tycker så länge man kan visa att Power Grids ändå utvecklas i rätt riktning så spelar det inte jättestor roll för mig om de finns inom eller utanför för ABB. Liksom det, jag tror inte det blir några jätteskillnader. Det är samma sak som i Volvo och VC. Så länge VC levererar marginaler på 13-14%, då har jag inget problem med att Volvo äger. Nej. Och i Volvo-fallet som du hoppade över till, så länge dieselmaskinen är det som är det rådande så kommer synergin att vara där. Däremot i en framtid så kommer nog VC-maskiner att vara elektrifierade. Och då när det är på gång att hända, då kan man tänka sig en avknoppning, för då kommer de här bolagen divergera. Ja, men du borde fortfarande ha ganska stora R&D-synergier på att ta fram de här elmotorerna. Ja, jag håller på att debattera med ett antal analytiker i marknaden. Ja, men elmotorer är inte någon större intelligens för tillverkaren. Jag bryr mig för din visdom i den frågan. Nej, men en dieselmotor innehar. Har du plockat isär en dieselmotor någon gång? Ja, faktiskt. Det är tusentals delar. Från elmotorer till vallokomotiv eller från tjafs till politiskt käbbel. Vi har ett val på i närtid. Vi har en bild på Jimmy Åkesson. Jo, en av faktorerna som sägs dämpa kronan, det här kan ju vem som helst gissa, är ju att Jimmy Åkessons parti vill se en EU-omröstning. Och det skulle kunna vara kronnegativt att han kommer starkt ut. Vi ska inte ha någon politisk debatt här, men hur påverkar det marknaden? Nej, jag var lite inne på varför en bild på Jimmy. Ja, det här är ju någonting nytt som har hänt. Och historiskt så har ju marknaden, börsen, näringslivet struntat fullständigt i vad som händer på i riksdagshuset på Helgeandsholmen. Det har man ingen som helst intresse av, utan man ägnar sig åt sina affärer och så vidare.
Men nu har vi fått en situation där det här partiet kanske omöjliggör en regeringsbildning. Och jag tror kanske snarare det än att han har någon liten idé om att han ska ha att vi ska lämna EU. Det känns ju lite farfetched. Så att jag tänker mera på att vi får ett radigt parlamentariskt läge här efter valet. Och det jag tycker är lite trist är ju att de här två blocken och de enskilda partiledarna ägnar sig åt att sitt vanliga politiska käbbel och fryser ut den här personen. Om man tittar hur det ser ut i Danmark så är Dansk Folkeparti stödparti. I Norge är det Framskrittspartiet, ja, de är stödparti. Och i Finland, om vi tar det som kanske ligger oss närmare om hjärtat, så samfinländarna fick 18%. Och vad gör man då? Jo, man säger omedelbart så här, kom med in i regeringen så får ni vara med här och bestämma eftersom ni har fått så stort underlag. Och det dröjde ju inte mer än ett år så hade det där partiet lösts upp. Men det här sättet som de här två blocken då, som ska vara samhällsbärande ägnar sig åt den här typen av aktivitet, alltså det är direkt. Man måste, och här är ett citat jag älskar, spela bollen där den ligger. Spela bollen där den ligger. Den här typen av oro verkar inte ta ett så stort bett på marknaden ändå. Nej, alltså jag vet inte. Jag tror att det handlar väldigt mycket om Riksbanken påverkas av det här. Och herr Ingves verkar precis som Ålandsbanken går sin egen väg i det här fallet. Jag tror att om Riksbanken blir tydligare i att de kommer att höja räntan under fjärde kvartalet så har det mycket större betydelse för kronan än om vi har ett oklart parlamentariskt läge efter valet. Alltså, kom ihåg att under brinnande eurokris så hade Belgien inte en regering på, jag tror, 2 år. Det är ganska hyfsat för Belgien i alla fall under den perioden. Det kanske är det som är hemligheten. Det blir mer kompromisser istället för konflikter. Apropå oro ändå. Du har med dig en vägg av oro som ser ut så här. Den går inte att läsa om man inte kan zooma in väldigt mycket på skärmen. Men det är ju 10 år av börsuppgång och 10 år av kloka experter som säger att det snart vänder ner. Nu kraschar det. Oro, det är inga dåliga namn som vi hittar på den här väggen. Och det låter ju alltid lite smartare att vara negativ än att vara positiv. Men så länge man klättrar på den här väggen av oro, då tycker jag ändå liksom finns anledning att vara hyggligt börspositiv. Det är när alla känner att nu är det bra. Nu går det fint. Nu har vi inget oro oss för. Det är då man brukar få den där i nacken för att prata boxning som vi brukar göra här. Det är liksom när man släpper ner handskarna lite för tidigt och börjar gå tillbaka mot neutral ringhörna som Jojje nyper mig i bakhuvudet. Det är ju inte därför. Jag är ju jätteorolig för bostadsmarknaden och annat. Aj, alltså, jag är väldigt orolig. Men alltså, den här nyproduktionen har ju skenat iväg. Ja, och det har vi pratat om mycket tidigare. Men vad det gäller den här väggen av oro, det är intressant i många aspekter. För att, som du sa, det är många tunga namn som ser i sin kristallkula att det här kan inte gå längre. Och jag tycker väl den enkla förklaringen till varför det ser ut så här, det är ju centralbankerna. Vad har du för alternativ? Jag kan fortfarande inte förmå mig att placera kundernas pengar i något som ger garanterat negativ real avkastning. Så länge det där experimentet pågår med att både ha en låg och i Sveriges fall minusränta och samtidigt parallellt med det köpa obligationer i andrahandsmarknaden, så kommer ju den här klättringen att fortsätta. Vi måste åtminstone ha en bubbelvärdering. Jag tror att det som kan trigga gör att pessimisterna får rätt, det som kommer att göra att de får rätt i något läge, det är ju liksom att vi börjar se vinstestimaten revideras ner. Men där är vi inte än, utan det är snarare så att det fortfarande är uppåt där. Så att det... Lars, du är också med en graf som jag döpt till Nördarnas återkomst. Ja, precis. Vi kan väl titta på den. Det handlar om bankerna som ni också brukar prata om. För bankerna under sommaren. Faktum är att tittar man på SCB just som den här grafen är. Så från 1 juni så har det här gått 20% ungefär. Och det är en ganska hygglig revansch för nördarna. Jag tror det är ett antal faktorer som påverkar det här. Framförallt liksom en minskad oro för bostadsmarknaden, åtminstone temporärt nu över sommaren. Sen får vi se om det kommer igen. Men också ganska starka Q2-rapporter som gjorde att den här nedrevideringstrenden på estimaten som vi har haft ett tag, den bromsade upp. Inte bara SEB, Nordea lyckades ju möta kostnadsförväntningarna för första gången på 4 eller 5 kvartal. Det gick för alla svenska banker? Alla svenska banker i stort sett. Ja, möjligen lite i underkant för Swedbank, men i övrigt så är det ganska bra. Innan vi går vidare till den danska banken. Ja, förlåt. Och det är ju i grunden så här låga värderingar. Så alla har väl egentligen bara väntat på att få lite fast mark under fötterna på vinst. Jag tror bankerna kan fortsätta. Men, ett
Ja. Är det utländska investerare som kommer nu att intressera sig? Jag tror att i vår lilla match så blev det väl en draw då. Som vi kommer fram till. Tyckte olika om bankerna förut, plockat om det. Men egentligen så har vi nog suttit och haft vår lilla fight helt i onödan. För det har inte alls varit våra bets. Köp- och säljorder som har påverkat det här. Utan det finns en sån bank-ETF i Europa. Mm. Och så här i efterhand så kan man konstatera att vi har bara följt med bakom där då. Så utländska placerare. Hör ni, klockan är nästan 12. Vi kommer få stryka massor av dagens punkter. Men jag tänkte Danske Bank, ville du visa en graf? De har ju drabbats rätt hårt här under våren av penningtvättshärvan som rullas upp i Estland. Och det kan man ha massa synpunkter på. Men det jag konstaterar bara med den här grafen att det är väldigt mycket som prisas in i potentiella böter i Danske Bank. Baklänges kan man räkna fram att det handlar om ungefär 8 miljarder dollar. Det vore nästan ett nytt rekord, tror jag, liksom, för hur mycket fanns. Och då, jag träffade faktiskt chefen för large corporates på Danske häromdagen. Alltså, ja, vi har ännu liksom inte några indikationer på att Department of Justice är intresserade av det här. Och skulle de ha varit det, så hade vi varit tvungna att offentliggöra det. Så att, ja, so far, so good. Det finns en potential. Massa priser. Vi har Micronic. Ska vi välja en? Vi tar bara Micronic, tycker jag. Börsens mest blankade boskap, eller vad säger jag, bolag. Du gillar den? Ja, jag tycker så jättemycket om det här bolaget. Jag har ju bott i Täby och där ligger ju deras huvudkontor. Det är väl inte därför jag älskar det här bolaget. Men varje dag jag åker förbi där, eller tidigare då, så kunde jag se att det var fullt på parkeringen. Börjar tänka på Lena då? Och Lena har ju kommit in där. Sen några år tillbaka så har ju bolaget fått en riktigt bra vd. Hon har ju tyvärr blivit lite äldre, så hon annonserade lång tid i förväg sin pensionering. Jag hoppas att hon kommer att mot reglementet sätta sig i styrelsen. För det hon håller på och bygger här är ju ett väldigt fint bolag med tre ben. Historiskt har man ju Micronic då, som är maskritarna. Stora affärer, få, men stora. Kan vara 300 miljoner för en maskin. Och sedan har man då det här Mydata som var ett lite halvt bolag som Patrik Tegesköld rapporterade in i det här. Men det har de byggt ut, så nu har man en komplett kedja av maskiner för att tillverka kretskort, high-end kretskort. Och det där ser ut som att de ska kunna börja tjäna pengar där nu. Det har ju varit en förlustaffär. Varför är det så blankat? Och sedan har hon ett tredje embryo till ett tredje ben. Och det är då i Boston-trakten har hon köpt in tre bolag som alla syftar till att leverera utrustning och maskiner till självkörande bilar. Bland annat ett kamerabolag. Kort reflektion på blankningen. Vad är det de inte förstår, marknaden? Ja, jag lyssnade på Lena häromdagen. Hon fick frågan om samma fråga. Liksom, vad är det blanka? Ja, de gör väl kort och gott en annan bedömning av framtiden än vad vi gör. Lite tror jag det kan handla om oron för halvledarindustrins totala investeringar. Lite kan det ha att göra med just den här volatiliteten man har på maskritarna framförallt. Men jag håller med, Joey. Jag tycker att Micronic är ett mycket stabilare bolag idag än vad det var för några år sedan. Kanske inte lika spektakulärt. Men lyckas man leverera på de här 5 miljarderna i och en EBIT-marginal över 15% och ligger långt över de nivåerna idag. Men jag gissar att de ser en del investeringar framför sig i det där också. Så finns det helt klart potential på uppsidan. Mm. Potential på uppsidan är ju vårt mellannamn här i Börslunch. Jag tyckte om att du använde ordet kökenmödding i början av programmet. Det är precis vad vi har haft här. Men vi måste sätta punkt. Och vi är tillbaka imorgon. Då kommer Per Hedberg och Tina Lundmark. Det ska bli väldigt roligt. Häng med oss då. Och en liten överraskning. I form av Climos vd. Ja, just det. Succébolaget. Vad kul. Missa inte det. Häng med. Tack. Mm.